publiken, ni ska vara hjärtligt välkomna till Veikkausliiga Arena för match I tipsligan mellan hemmalaget IFK Mariehamn och gästerna från Vasa VPS som vi hälsar välkomna. Och vi går direkt på laguppställningarna. VPS ställer upp med följande spelare. I mål nummer 41, Tomer Chencinski. Nummer 5, Antti Uimaniemi. Nummer 6, Rico Heini. Nummer 9, Walter Laaksonen. Nummer 10, Antonio Inutile. Nummer 11, Edgar Bernhardt. Nummer 14, lagets kapten Jens Nygård. Nummer 16, Jyrki Saramberg. Nummer 21, Alexander Kokko. Nummer 22, Tony Björk. Och nummer 23, Jyri Hietaharju. Hemmalaget ställer upp med följande spelare. I mål med nummer 1, sponsorerad av Tipsetan och Birka Kusis, Josh Wakes. Nummer 2, lagets kapten, sponsorerad av Långnäs hamnar efter linjen, Allan Olesen. Men nummer 3, sponsorerad av Åtila Mattsson AB och Alandia-bolagen, Christian Kojala. Nummer 6, sponsorerad av SDI AB, Marcus Olofsson. Men nummer 7, sponsorerad av Citybygg och Handelsbanken på Åland, Henrik Helmke. Nummer 8, sponsorerad av Transvar, Sebastian Strandvall. Nummer 10, sponsorerad av Redovisningsbyrå Nova Alandia, Petteri Forsell. Nummer 11, sponsorerad av Fastighetskonsult och Holmbergs AB, Tony Lyhtinen. Nummer 17, sponsorerad av Nordea Bank och Zigzag, Mason Trafford. Nummer 18, sponsorerad av Klipp Upp och Life Mariehamn, Jarko Werthö. Och med nummer 33, sponsorerad av Station One, Alexej Kannaskolka. Kvällens huvuddomare är Petteri Kari. Och han assisteras av Teijo Kotinurmi och Markus Hanska. Och dagens fjärde domare är Josef Fagerholm. Dagens matchsponsor är Nikolaj. Och de har donerat matchbollen samt priserna till lagens bästa spelare och biljettvinster. Och båda lagen har ett antal spelare på avbytarbänken. VPS har följande. Nummer 1, Janne Henriksson. Nummer 4, Jesper Engström. Nummer 8, Marco Korr. Nummer 15, Kim Börling. Nummer 17, Mustafa Maki. Och nummer 20, Ville Jokala. Lagets tränare heter Petri Vuorinen. Hemmalaget har nummer 4, sponsorerad av Avancia Juridisk Byrå Ken Lindberg, Fernando de Abre Ferreira. Nummer 20, sponsorerad av Ålands Turist och Konferens och Wikströms Urguld, Johannes Nordström. Nummer 21, sponsorerad av Posten på Åland och Sparhallen, Jimmy Sundman. Nummer 23, sponsorerad av Hotell Pommern, Giuseppe Funicello. Och med nummer 29, sponsorerad av Chipsters, Gustav Lombacka. Lagets tränare sponsoreras av Sparhallen, Pekka Lyski. Han assisteras av Steven Ward. Och lagledare är Alexander Semenov. Thank you.
Igår så spelades två matcher. Inter-Jarro slutade 2-0 och JJK-HJK slutade 0-2. Utöver matchen här i Mariehamn ikväll så möts Honka Kups. Mypa TPS och Rops Haka om allting stämmer. Och det gör det. Right shoulder, yeah, be ready.
har vi matchens första hörna. VPS som får den. Nummer 6, Rico Haini, som tror att han spar hörna. Rovaniemi har hemmalaget Rops tagit ledningen mot FC Hakka med 1-0. Målskytt för Rops, Tuomo Kärnänen. Yeah.
får sin första hörna från Kingstadsjöarna. Och den nummer 10 är Petter i Korsell som förstår den. Nummer 2 för VPS från Skarhallen. Come on!
bilen med registreringsnummer OLV som i Viktor 781 har belysningen på. OLV, alltså 781, har belysningen på.
själv. Vi ska bestämma bättre. Ja, sant. Thank you.
matchens första varning. Det är gästernas nummer 23. Det är jag som får det gula kortet. Vi har celebert besök här på Veikkausliiga Arena idag. Bland annat så är den nya ordföranden för Veikkausliiga Massa Lehtinen här på läktaren. Och även vår storspelare Jonathan Johansson finns här på läktaren. På inbjudan av The Price of Waterhouse Cooper. Och i halvtid så kommer Jonathan Johansson att finnas i kafeterian. Han blir lite intervjuad och ger sin syn på den första halvleken och även sin syn på lite annat när det gäller fotboll. Så det kommer vi passa på i halvtid då, trycka sig in i kafeterian för att höra vad Jonathan Johansson har att säga. Thank you.
I Esbo har hemmalaget Honka tagit ledningen mot Kops med 1-0, målskytt Jami Postinen. VPS får sin tredje hörna. Här från Sparbanken hörna. Dubbelvarning, hemmalagets nummer 8, Sebastian Strandvall för ett gult kort, även gästernas nummer 9, Walter Mansson. Och då går vi till halvtidsvila, ställningen 0-0. Och i kafeterian så kommer alltså Jonathan Johansson att finnas och ge sin syn på den första halvleken. Och så är ju naturligtvis försäljningsställena öppna.
den följande varningen matchen. Den går till gästen nummer 22, Tony Björk. Innehavaren av bilen med registreringsnummer OLY-776, OLY-776, den bilen ska omedelbart flyttas. Den står i vägen. OLY-776, bilen ska flyttas omedelbart.
IFK på sin tredje hörna. Även den här från Spanien. Thank you.
IFK på sin sjunde hörna. Än en gång sparar man. Nummer 8 Sebastian Strandvall som slår den.
Sjuttionde minuten så tar gästerna VPS ledningen med 1-0. Målskytt. Nummer 11, Edgar Bernhard. IFKs tionde hörna och sparhallen hörnan blir nummer 8 Sebastian Strandvall som slår den. Och så tar vi hörnan nummer 11, även den från sparhallen hörnan. Vi har fått kvällens publiksiffra. Matchen ses av 1319 personer. Och om ni gör er beredda med en klubbiljetta så ska jag inom kort berätta vem det är som har vunnit på det just nämnda. Så har vi matchens första byte. Det är gästerna VPS som tar ut nummer 10, Antonio Inutile. Han ersätts av nummer 20, Ville Luokala. Hey, get him up!
Det där resulterar i den 12:e hörnan för IFK. Och IFK ska göra sitt första byte. Ut från plan kommer nummer 6, Marcus Olofsson. Och han ersätts av nummer 23, Giuseppe Funicello. Vi ska ta lite entrébiljetter, som jag sa för en liten stund sedan. Följande här vunnit: 16 364, 16364, 13 969, 13969, 15 147, 15147. Och avslutningsvis 16 654, 16654. Vinsterna hämtas i den södra kiosken bakom läktaren. Och ni som har köpt lotter i TV-lotteriet, så ska leta upp dem, så ska jag inom kort berätta vem det är som är den lyckliga vinnaren av en TV från Kurs TV. Och IFK får sin 13:e hörna. Även den har sparat en hörna. TV-lotteriet, vinnaren av en Sony Bravia TV från Kurs TV, är innehavaren av en grön, vit, randig lott, serie Z, som är Zebra, nummer 20. En grön, vit, randig lott, serie Z, nummer 20. Och TV:n hämtas framför läktaren efter matchen. Yeah.
Samtidigt som VPS gör sitt andra byte. Utanför kommer nummer 11, Edgar Bernhardt. Han ersätts av nummer 4, Jesper Engström.
där. De har visat på tre tilläggsminuter. Därmed har vi 90 minuter. Matchen slutar 0-1. Och medan vi väntar på att lagen ska ställa sig upp för prisutdelning, så ska jag berätta att IFKs nästa hemmamatch, det är om två veckor, söndagen den 21 augusti. Då gymnasielaget JJK kommer på besök. Före det ska IFK spela två stycken bortamatcher den kommande fredag mot Jarro i Jakobstad, och sen följande måndag borta mot Inter. Och matchen mot Inter, den kan du höra direkt i Ålands Radio. Så vill jag påminna också om att
Det är en stor match den 1 september klockan 19.00. Då kommer ryska FC-scenet på besök. Då har vi prisutdelning. Dagens bästa spelare som förtjänt får 3 stycken poäng är gästernas målvakt nummer 41, Tomer Chencinski. Två poäng går till gästernas nummer 11, Edgar Bernhardt, och en pinne till hemmalaget.